I det här vandringstipset tar jag en underbar promenad över de röda klipporna i naturreservat Sönnerbergen, Holsunds udde, längst ner i söder på Onsala halvön. För att ta sig till Sönnerbergen så kör man Valdavägen emot Gottskär och svänger in på Häcklehagsvägen. En ganska smal och svängig väg. Sedan svänger man av in på Mönstervägen som man kör fram till parkeringsplatsen. Det finns också en parkering här borta till naturreservatet, men den är inte lika bra när man ska gå en rundtur, tycker jag. Jag började med att följa stigen ner emot halvön Mönster. På grund av kraftig blåst blev det två kvällspromenader på samma runda. Det var en skogspromenad ner till vattnet, men strax efter detta lilla kärnet svängde jag vänster upp på en liten utsiktsplatå. Här fanns en bänk att slappa på, samtidigt som man gluttar på utsikt. Till höger, uppe på bergstoppen, ser man den gamla lotsutkiken på halvön Mönster. Strax därefter så var jag nere vid Stora Skedevik och fortsatte på ängen bort emot Lilla Skedevik där stigen går upp emot toppen och lotsutkiken. Här fanns några fornminnen, bland annat en begravningsplats från historisk tid kallad Danska kyrkogården. Efter att ha tillbringat en stund på den blåsiga toppen tog jag mig nu vidare mot vandringens höjdpunkt, de röda klipporna. Den här sträckan är ostigad och lite småkuperad, framförallt upp till Kyrkefjäll där man får klättra lite grann. På norra sidan av Stora Skedevik viker jag av stigen och tar mig upp för berget. Det bidde lite stenigt i början, men snart fann jag ett bra vägval upp för berget. Naturreservatet blev bildat 1978 och naturvårdsförvaltare är Västkuststiftelsen i Kungsbacka kommun. Naturreservatets syfte är bland annat att bevara ett öppet kustlandskap. Naturområdet domineras av ljunghed och klippstränder, men här finns även en del skog. Om man är van att gå i bergsterräng så är detta en baggis, men om man känner att man inte är det så bör man ta sikte på detta parti borta vid Kyrkefjäll. Här är det ganska lätt att ta sig upp. Och det är lättast om man försöker hålla sig hyfsat nära vattnet i den mån det går. Nu hade jag tagit mig upp på Kyrkefjäll och beundrar utsikten. Långt där ute ligger fyren Nidingen. Det är ingen idé att ta höjd och gå högt upp i berget. Det är mycket lättare att gå på de röda klipporna. Och här hade alla gått man i huset och samlats ute på klipporna för att lyssna på sång och musik. En fredagskväll på Sönnerbergen. Och här skulle jag svänga av för att ta stigen över till småbåtshamnen. Och nu hade jag bara att gå genom villaområdet tillbaka till bilen. Och till sist, jag har väl nämnt för er att detta är en väldans fin vandring. För det är det nämligen sen.